3, 2, 1. Start! Vänster 5 över krön 80. Höger 4 plus 60. Höger 3 till krön i höger 4 60. Vänster 4 plus över litet krön 40. Vänster 4 40. Yep. Höger 4 öppnar över krön till vänster 5. Ny på 3 plus. Lång 50. Ny på 3 plus. Höger 3 minus över krön 80. Krön 30. Öppen vänster 1 i vägskäl. Hinder inner 50. Krön 80. Vänster 3 60. Krön till höger 4. Ny på 3 40. Varning, krön i höger 3 minus i vägskäl 60. Höger 2 plus, smalt 40. Vänster 2 plus, krön i höger 2 minus i vägskäl, räcker inom 100. Höger 5 plus, 80. Krön 40. Höger 5 plus, 50. Vänster 5 plus över krön 40. Yep. Varning, lyft ner 30. Vänster 3 i höger 5 minus över krön. Till vänster 3 halvlång 30. Höger 4 plus halvlång över litet krön 40. Vänster 6 över krön 80. Höger 5 till vänster 2 plus 50. Höger 3 minus över krön, öppna över krön 80. Höger 3 minus, yeah. Över krön, öppna över krön 80. Krön 80, varning, vänster 4, 30. Höger 2, 30. Vänster 4, höger 2 minus. Till vänster 2, halvlång över litet krön 30. Höger 3 plus 30. Vänster 5 minus 80. Höger 4 förbi vägskäl 220. Höger 3 minus, räcke innan, öppna 50. Det är här borta. Här. Höger 3 minus, öppna över krön 40. Vänster 5, ny på 3 minus. Mål 80. Vänster 5, ny på 3 minus. Mål 80. Vänster 5 minus, asfalt 40, stopp. Fan, jag blir rent